Tjena Marcus Nyman och välkomna till Extra 90 EQ. Vi har med oss Smurre och Matilda någon gång, som kom precis i slutet av förra. Hej! Vad har du för dig nu då? Jag hugger här i ett ställe. Oj, jävlar. Jag håller på att lämna ut tv-apparater till folket. Så Jinx har fått den, nu ska Cucumber också få en. Den jävla gurkan ska få en alltså. Den där gurkan alltså. Exakt. Nej, men jag håller på att göra en egen tv. Just det. Men gör du en tv eller ska det vara någonting annat? Ja, det ska bli typ ett konstverk basically. Eller slash ett wallpaper, vi får se. Ja, du ska göra Discovery Channel. Ja, men antingen så gör vi ett lite cutesy wallpaper som är såhär typ ankor på någonting. Baby me, baby you, nothing like mammals. So let's do it like they do on the Discovery Channel. Ja, på tal om ankor liksom. Aj, shit, jag blev fan slagen. Ja, här är han ju. Ja, fan, han hängde med. Okej, här har en Targenia TV, två stycken sådana och en... Jag var nära, på att ge Matilda så här betakarta. Vill se upp hängande. Så, fan, hej med. Jaha, han ska dit. Ja, okej. Okay. Han har en annan portal. In där. Han och Jinx. Ah, bor de på samma ställe? Är det därför det är så? Aj. Så det här är stället till Jinx. Det kunde jag aldrig trott. Är det en bra eller dålig gränsa? Det betyder att det tog 100 år för mig att hitta Jinx ställe. Ja, 100 år, tog typ 2 sekunder. Men det tog 100 år längre än vad det tog nu. Sådär, nu ska jag bara kopiera den här boken. Ska du kopiera boken? Här var den. Smått och musikt. Originalet behåller jag. Hur är det med Matilda idag då? Det är bra idag faktiskt. Skönt. Gick det bra med pluggandet igår eller blev det ingenting av med det? Det blev inget av med det. Men alltså, jag tror att provet gick bra ändå. För de där korta 2 sekunderna jag kollade över pappret innan jag åkte till skolan i morse. De var väldigt effektiva. The typical slut, check the last time liksom. Ja, men alltså jag var tvungen att memorisera liksom så här 5 olika typ jäkla ämnes organiska grejer typ. Hatar de där jävla organiska grejerna, alltså shit. Ja, nej, men det var en jävla alkohol och grejer, så jag var tvungen att memorisera och sen så gjorde jag det liksom. Eller jag gjorde det så pass mycket att jag kände igen namnen på dem. Och då kände jag att då fick det vara bra. Jag svarade i alla fall på allting på provet, så det är gött. Det är ett plus. Det betyder att du har större chans att klara det också. Ja, men exakt. Och då kan man ju få sig cred liksom. Bara för att säga, men du tänkte på det där. Det var ju smart gjort av det. Ja, men duktig det. Ja, men exakt. Har han byggt nytt hus? Den här snubben har, alltså han har jättetrångt hus just nu, så han har knappt plats för en tv och dator. Så han så här plockar bort sitt storage för att lägga ut en tv liksom.
Jag tycker han plockar ner cykeln från väggen för att sätta upp en blomkruka eller liksom för att han smörsar av honom. Älskar den här showen. Han älskar den här showen. Härligt. Ja. Jag älskar den här showen. Han bara kollar på mig. Hello. Han tog att du skulle dra. Marcus is a busy man. Japp, jag måste fan ta och dela ut tv-apparatet här till folket så de vet var de ska gå någonstans. Nu vet jag inte om jag åkte åt rätt håll. Jo, där var det. Kan jag hitta det? Det är lugnt, ni behöver inte oroa er om mig. Om ni gjorde det. Jag gjorde det några sekunder när du sa att du åkte fel. Ja. Men du sa att allting går bra. Så... Ja, ja, om några sekunder är det enda jag får så får jag väl nöja mig med det. Ja, då får du väl leva med det. Ja, får väl leva med det. Det ska jag inte alls. Vad fan är det här? Ska jag hit? Nej, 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 dö inte, panda. Du kan överleva och inte dö. Kan han sova? Jag är nedder. Jag gjorde typ precis det. Typ. Alltså, du kan inte sova halvhjärta, typ. Jag kan inte sova helhjärta. Marcus, du är snart ikapp dig igen. Nej, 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 nej. Ikapp mig i vad? I tid. Oh shit. Snart i kapp igen. Shit. Jag var på väg att vara i kapp ett tag och sen så nu så. Du får sluta vara i kapp. Pappade pappa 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 dubu dubu du on the discovery channel. Vad är det han säger efter det? Do it like we do on the Discovery Channel. Ja, ah, men säger det. Tadabunna! Någonting. Säger någon efter det. Like they do kan, on kan the Evelyn Discovery Channel. Kan Evelyn typ bli aktiv så att man kan få lite wool här eller någonting? Jag vet inte. Jag funderar på att ta och bygga en ullfabrik. En sån AFK-ullfabrik. Du sa det igår. AFK-ullfabrik. Marcus, ljusgrön eller mörkgrön? Så limegrön eller mörkgrön? För vad? Har du inte tänkt för det? Ja, men jag tror limegrön blir bäst. Den är ljusast. Ja, men vad var det du skulle använda till nu igen? Jag ska använda det till texten. Så att man kunde se om det, vad heter det, om det fanns inne eller inte inne i lager. Ja, liksom. Men limegrön, självklart. Det jag behöver är ju... freaking vit ull för att göra texten. Ja, jo, vit ull är svår nu att komma fick åt. Jag receptet för att göra carpets. När jag tog en färgad ull. Ja, man får det för alla färger. Ja, men vad fan. Röd också. Alltså jag borde fixa den jävla flygmaskinen som har blivit kapad också. Fast jag tycker det är kul att den är kapad i luften. För att den är verkligen så här en symbol för vårt kapade samhälle. Nej, men... Kapade samhälle. Alltså samhället är inte så himla kapat. Inte lika kapat som planet i alla fall. Nej, så här, inte så kapat. Samhället utvecklas ju till och med. Ja, speciellt på servern i alla fall. Här har du leveranset till skoffert, ja. Jävlar, han har lämnat hur mycket diamanter som helst. Ja, han köpte för kylkeboxes. Vadå? Du har hur mycket diamant som helst här i från skoffert. Vart någonstans? Jaha, ligger det fler där nu? Ja. Hur många stacks ligger det? Med diamanter? Ja. Två typ. Två, jaha, nej men alltså hur många... Hur många kylkeboxes? Alltså hur... Alltså...
Hur många 20 stacks finns det? Jaha. Ja, det ligger 5 stycken 20 stacks och sen en 30. Ja, så 60. Ja, då har han fortfarande inte köpt, då har han fortfarande inte gjort dem, eller vad heter det? Skaffat mer. För att han köper dem för 20 styck. Den första köpte han för 30, den behöll vi priset på. Så mm. Det, vad heter det? Jag längtar tills det kommer upp så här liksom vad heter det, hylla 3 fack 8. Ja just det, det ska jag också lägga till. Jävla coolt. Den här butiken är fan on the front row of evolution alltså. Ja, det är klart. Det är ju jag som men håller den. Det borde nästan stå på reklambladet. Ja, det är det vi ska göra. Det borde stå typ så här H:1 någonting sånt typ. Ja, eller så borde du bara ha de färgkoordinerade. Så det står alltså H överst liksom. Det är så här, en rad. Ja, att det är kolumner liksom. Och så ja, att det är kolumner, ja, precis. Mm. Det är smart. Så, eller hur menar ni, eller va? Alltså att hyllan skrivs i grön text till exempel. Och facket skrivs i röd text. Nej, det funkar inte. Då får vi ha någon annan färg. Ja, men en annan färg där förstås. Men alltså, exempel. Ja. Men vi tänkte att du har liksom rutor. Att det är indelat i rutor och sen har du ju längst upp så står det vad alla rutor betyder och sen står det i rutorna. Ja, mm. Jag får utveckla fram det nu i veckan. Jag är ju typ ledig hela nästa vecka. Och du måste lägga en hel sån till först. Till vad då? Till prislista. Eller hade du tänkt ha prislista på tvn? Jag vet inte vad jag skulle ha på tvn annars. Reklam. Ja, jo, bara ja, reklam på tv. Det, då är det verkligen som verkligheten. Alla säger att det bara är reklam på tv. Ja. Men jag vet inte vad jag ska ha på min tv annars. Jag ska lägga till en reklamspot på min nere i hörnet där. En fyrkant. Men vad ska jag ha på min vanliga tv då om jag ska göra en reklam-tv också? Nej, men alltså jag tänkte att tvn kommer vara reklam-tv. Det andra kommer bara vara en prislista. Jaha, så det kommer ja, liksom precis. Inte vara något annat. Precis, men då måste ju alla ha prislistan också. Ja, exakt. Då måste jag ha 2 stycken sådana som jag underhåller. Alltså det gör ingenting, det är bara så här. Nej, men jag tänkte, prislistan är ju lätt att underhålla. För det är inte ofta alls du kommer behöva uppdatera den. Så länge du inte lägger till nya varor eller liksom. Du kanske inte borde ha att det är slut i lager ens, utan nej. För det kan ju vara lite jobbigt att uppdatera varandra. Ja, just det. Men ja, bara hylla och liksom vilka varor du har. Så här. Ja. Men då måste folk ha den också. Då har de ju 2 stycken de behöver ha i. Jo, exakt. Ja. Det här var skitcoolt om du gjorde alltså att du gjorde att tvn var 2 delar. Att du kunde köpa en reklamplats på ena tvn och på andra tvn så var det prislistan. Så att du behöver båda så lägger de bredvid varandra så blir det en widescreen tv liksom. Mm. Ja, just det. Du snackar om att så här, liksom bara, så här, varje gång du behöver lägga på mer info liksom, så bara utökar du med flera så att tavlor så att tvn blir bara större och större. Oh my god. Det var skitbra alltså. Vadå, har inte du plats med 5x5 tv i ditt hus? Nähä. Synd för dig. Ja, men du kan inte få all information längre liksom. Har du inte så plats? Borde det är faktiskt sant, men vad ska jag då skriva upp på? Alltså, det känns som att det här, ja, liksom, Smurra, han vill vara på det forefront liksom av allting i så här teknologiväg. Men så fort han hänger med mig då förstår han att det bara mer och mer arbete hela tiden. Det är därför Marcus aldrig hinner med någonting. Nej, men Smurra gör det så jävla snabbt så jag behöver bara säga mina idéer och så är han typ klar imorgon. Just det, det var när vi pratade om det här. Och sen typ jag bara såhär, jag är klar. Du bara, va? Du snackade om det här typ igår. Jag bara, jag vet men jag är klar. Verkligen sådär, alltså, shit. Den här så du menar alltså att jag ska ha dubbla, alltså. Japp. Den här tavlan, uppdateras den ens? Vänta, har de samma ID? Den
och den. De har samma ID. Ja, då får jag bara skapa en till då för prislistan. Är det? Det är bara gör det. Nej, men alltså jag kommer göra det. Ja, det jag stoppar dig det. Gör det bara. Jag vet. Men gör det då. Ja, men gör det bara. Nu får du fan ta och gör det alltså. Jag kommer göra det. Ja, vad gör du då? Jag har inte tillräckligt med woolen. Jag behöver en sten. Jag ska ju börja utveckla i helgen om jag hinner. Så ska jag utveckla Targenia fuelstationer som man bara ska kunna landa på. Slänga in en diamant och så ska du få de fyra stacksen liksom. Så du ska kunna landa, oh. Det ska finnas olika stationer typ så här. Det ska finnas en i Nerethia till att börja med. En i nyaste nya. Kanske en i Norendor. Och så ska du bara kunna landa liksom, betala. Och så ska det finnas ett ganska stort lager av... raketer. Av raketer där liksom. Så att du ska slippa behöva antingen åka till mig varje gång eller... Liksom, ja. Mm. Av simpelhet och för att jag tycker det ser coolt ut. Och först tänkte jag, shit, jag har ju bara Targenia Market. Men jag har faktiskt Targenia Corporation, så jag får lov att göra mindre underföretag som tillhör Targenia Market som tillhör Targenia Corporation. Om jag följer Nerethia-lagarna rätt. Jo, alltså det får du ju. Alltså det, egentligen så får du ju oavsett. Jag tror det är bara så här. Vad du har skrivit in att du är för ett sorts företag? Mm, jag tror att det är lite allt i alla företag var det jag skrev. Ja, och då får du göra vad som helst. Om du har skrivit liksom bara jag säljer mat och sen börjar du sälja raketbränsle liksom. Då känns det lite som att du går bakom lagens namn liksom. Men då får vi sånt, jag får åka och kolla det så får vi uppdatera det i sånt fall. För den boken ska väl inte vara signad, jag vet. Nej, exakt. Eller jo, den är signad förresten. Men om vi uppdaterar så är det bara att skriva om den. Så. Det enda som är skillnad är att om man skriver om den så kostar det 10 diamanter igen. Ja, men jag kan nog, jag kan lätt paya det alltså. Nej, jag tror inte du har råd med det. Har du sett min kassa eller? Den innehåller just nu 3 stacks. Du öppnar ju bara... för att du ska göra råd med det. Jag älskar, vad sa du? Du öppnar för att du ska någon gång i framtiden ha råd att skapa ett företag. Jag älskar hur Marcus skrattar tomstidigt lite såhär. Ha, ja, jag tjänar inte sådär mycket pengar på min. Du tjänar ju sjukt mycket på dina... vet du det? Elytras. Ja, Elytras. Ja, det är faktiskt det som jag tjänar allting på just nu. Men jag har inte några kvar nu så att... Fan, vad är min jäkla... Shit, jag har ingen säng längre. Varför har jag lagt den någonstans? Jäkla alltså. Jag tappar min säng. Kan någon sova? Jag kommer inte över. Direkt. Säng. Jag dör. Nej, det är inte. Vad ska jag? Älskar att man kan ha den här lilla testgrejen typ. Så att man så här... Jag håller min test just nu. Så jag slipper uppdatera. Fast däremot, jag har alla de här på mig så de uppdateras ju direkt också. Jag scrollar förbi den andra flera gånger liksom. Men jag tog aldrig upp den så den borde inte upp den. Jag håller på att göra en reklamspot nu. Reklamspot? Ja. Men så är det, någon måste sova. Nej. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Det är bra. 28. Okay. Vad händer med de där 10 diamanterna, Marcus? Ligger de bara där? Ja. To what purpose? Tell me this purpose. Ja, exakt samma. Anledningen i början eller reglerna för det var egentligen att de 10 diamanterna fick man använda inom sin bransch.
Men sen blev det bara att ingen använde dem. Så det har inte riktigt funnits någon regel för det. Det är väl typ bara mer ett... Det är bara en stående regel liksom. Ja, det är väl typ så här, om du råkar bli bankrupt, då kan du sen ta de pengarna. Lite som så varför behöver jag då betala 10 diamanter till för att utöka mitt... Det är bara för att det är så här... Vad är det? Typ jag måste jobba lite för att göra det. Så det är fakturaavgifter. Fakturaavgift. Marcus, förresten, kan jag få se kartan nu? Nu har jag uppdaterat min karta. Du ser min karta? Har du en? Eller vill du ha min karta? Jag vill ha den finare att kolla på än min karta. Ah, okej. Här är den sista versionen. Det är den alla har. Jag uppdaterade min karta nu. Vad var det med det? Det är ganska stor skillnad på de här två kartorna. Så sett. Är det? Jag vill kolla på min karta, den är pissig av. Gav du mig din? Ja, den ska vara grej. Åh jävlar, ja det är ganska stor skillnad på de här två, Matilda. Ja, jag vet. Hade du tänkt göra någonting åt det? Ja, jag håller på att göra någonting åt det. Ja, vänta, det där var min. Här är din. Du har 1000 piler i. Det är sånt som händer i krigen och när folk inte sover och grejer. Mm, det är sant. Jäkla folk som inte sover. Jag måste ha slabs. Nej, jag måste ha galler. Nej, jag slog in väggen. Vart har vi galler någonstans? Hallå galler! Jag tog dina galler, du sa att jag skulle göra det. Just det, fast jag hade fler här. Och jag har till och med fler järnblock också, så jag kan göra fler järnblock. Alltså Cucumber, det känns som att man ser honom hela tiden. Men han har inte varit inne så länge liksom. Eller så är det bara vi som har varit inne jävligt mycket. Jag tycker han har varit inne jävligt länge för att bara ha varit inne överhuvudtaget på servern i alltså, knappt en månad. Mm. Och sen den där Lego Panda, alltså shit, bara 6000. Alltså om man måste ha aktiv tid för mig och Marcus så måste man ju typ egentligen räkna bort 10 000. Måste man räkna bort 10 000? Ja, för att vi har stått AFK så länge mycket. Alltså jag har inte stått AFK jättelänge. Jag vet att jag har stått AFK kanske en vecka i total tid. Okej. Ifall man räknar sen den tiden liksom. Ja, då kanske inte är så mycket. Jag vet inte. Jag vet inte hur mycket en vecka är i det. I minuter liksom. Hur mycket är en vecka i minuter? Shit, finns det ingen som har en säng med sig vardagligen? Nej, jag har faktiskt inte det någonsin. För jag vill inte ändra min spawnpoint. Men. Jag ändrar aldrig min spawnpoint för att jag har... Jag spawnar ju automat som default i world-spawnen, vilket är inrättiga, precis utöver mitt hus. Så om jag byter spawnpoint, då gör det ingenting. För om jag liksom tar bort sängen så räknas det som att jag spawnar vid min spawnpoint. True. Inte riktigt, men eftersom jag spawnar i Nerethia så är det så pass nära ändå så jag bryr mig inte. Och nu är faktiskt avsnittet slut. Fan vad han är störande. Kan du inte bara dö eller? Sådär. Affärskedja. Så jag kan fortfarande hålla mig inom raketbränslet. Mm, jo det kan jag. Vi står bara affärskedja, det kan vara vad som helst. Ja. Ja, det fanns en säng här uppe. Jag gillar att jag åkte bort hela jäkla vägen för att kolla det. Mm. Det är bra. Ja, så. Härligt, okej. Okay. Morgon. Nu ska jag ta avsluta, så tack så mycket för att ni kollade. Om ni gillar videon så får ni gärna ta tummen upp den. Gillar ni den inte får ni gärna ta tummen ner den. Annars så får ni ha det så bra. Och hej då!